Vi være med i alla fall. Gyllene skopet var ju stor. Ser du, du lyssnar inte på vad jag säger. Sluta vara elak mot andra. Varför ska jag lyssna på dig, din gamla tipp? Kollegare. Om du inte gör det så kommer du att ångra dig. Jag vill bara hjälpa dig. Lyssna på vad jag säger. Tre andra kommer att besöka dig. Ett, två, tre. Du tror att jag ska tro på andra spöken också? Har du inte ska komma att sköta under eller? Lyssna nu, din gamla idolfrågare. Jag står ju framför dig och jag dog för 2 år sedan. Jag drömmer. Aj! Aj! Nej, nu måste jag gå. Sluta med elak mot andra, annars kommer det gå lika dåligt för dig som det är för mig. Wake up. Elvis, vi står här då. Vad är du här? Jag är den flytna Jonas Ander. Vi har hört att you are inte så snabb som andra. I hope that you know att det will come over Christmas time today, or... Det finns en liten thing som jag vill visa dig. Come with me. Hello, Peter Blackley. Time to wake up.
Det stora då! Vad gör du här? Jag heter Förflutna Jonas Ande. Jag har hört att du är inte så snäll mot de andra. I hope that you know att det inte vill komma någon Christmas tomte today or. Det finns en liten ting som jag vill visa dig. Come with me. Thank you.